Välkomna tillbaka. Då ska vi gå från fartygen till lastplaneringen av de samma. Vi ska titta på några olika typer och vad man ska tänka på när man lastplanerar de här olika typerna av fartyg och framförallt vilken typ av enhet vi mäter där och vi planerar efter. Det finns också några generella saker som gäller för alla fartyg som vi ska ha i åtanke. Men vi går till det här som vi pratade om lite grann tidigare. Men det här är ju vilken kapacitet de här fartygen har. Man mäter det på olika sätt. Lanemeter var vi inne på lite grann tidigare. Och det är när vi pratar om trailers. Det är alltså antalet meters körväg ombord och att sen är den körvägen bred, tillräckligt bred för att lasta trailer då. När vi kommer till containerfartyg så anger man kapaciteten i TEU, 20 foot equivalent unit. Det är alltså ett teoretiskt mått på hur många 20-fots-container som skulle kunna få plats ombord. Och är det en plats för en 40-fots-container så blir det två stycken 20-fots-container. Även om man inte rent fysiskt kan stoppa dit två stycken 20-fots-container. Tänk på att det här är ett teoretiskt mått. Det tar då inte hänsyn till om containerna är fyllda eller inte. Stabilitetskrav. Djupgående krav i hamnar och så vidare. När vi pratar allmänt på lite tyngre fartyg. Och tyngre fartyg menar jag fartyg som kan ta lite tyngre last. Det kan vara fartyg som är byggda för att ta projektlaster. Och det kan vara våra kära bilfartyg som på vissa däck är byggda för att ta tyngre last. Och tyngre last, då pratar vi alltså över bilstorlek, över SUV-storlek. Där pratar man oftast om kvadratmeter. Alltså hur många kvadratmeter yta har vi tillgängligt. Vi har net och gross. Gross är totalen och net är det vi kan i princip utnyttja på grund av skott och annat som stör våran plana däck då, eller som finns i våran struktur, hinder för optimalt stuveri. Och när vi pratar bilar så använder vi det i något som heter RT43. Det har alltså ingenting med den antalet faktiska bilar utan det är på samma sätt som en 20-fotscontainer. Det är ett teoretiskt mått på hur många Toyota Corona av 1966 års modell inklusive utrymme för zoning enligt de reglerna som gällde 1966. Jag vill minnas att det är då 30 cm kofångare till kofångare istället för dagens 50 cm. Och då är det alltså antalet sådana bilar vi kan få ombord. Och en sån är ungefär, bara för att vi ska få en uppfattning, ungefär 6 kvadratmeter yta, alltså typ 2 gånger 3 meter, vilket är långt ifrån dagens bilar. Det är att ha med sig. Varför gör vi lastplan? Ja, alltså när vi ska lasta, eller egentligen hela RORO-konceptet bygger på att det ska vara så effektivt som möjligt. Vi ska tjäna pengar och då måste hamntiden vara så kort som möjligt. Även om det kanske låter tråkigt så är det det som är målet. Vi ska ha ett jämnt logistikflöde i hamnen så att vi kan använda så få stuveriarbetare som möjligt för att under given tid få ombord den lasten som är bokad. Så vi vill alltså inte ha några flaskhalsar ombord. Det finns ju naturligt flaskhalsar ombord. Rampen är ju den första man förmodligen tänker på. Bilar ska och last ska in och ut. Det är ju inte bara att
lasten ska in, utan sen ska ju stuveriarbetare med följebilar av också om vi har en lastningsoperation på bilfartygen. Och tar vi till exempel trailerfartygen så lastar och lossar vi samtidigt. Så att man kör både ombord och kör av trailer samtidigt. Då får man ju ett optimalt flöde. Och i det här måste förplaneras så att lastsekvensen ombord, den tänkta, stämmer med planeringen i terminalen. Så att det inte två enheter som ska stå bredvid varandra ombord står långt ifrån varandra i terminalen. Det blir ingen effektiv operation, utan det ska bara vara smack, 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 smack egentligen hela tiden. När jag går till flera destinationer, det kan vara ju flera lastningshamnar och flera lossningshamnar, så måste jag ju kunna separera destinationerna så att jag inte behöver flytta på lasten i hamnen A som ska egentligen av i hamnen C. Det är både en kvalitetssak, alltså risken för skador på lasten. Ju fler gånger jag flyttar lasten, desto större är risken för skador. Och sedan så är det givetvis en kostnadsfråga också. Om jag har farligt gods, IMDG-klassat gods, så ska det ju tydligt märkas ut på lastplanen och det måste ju förplaneras för att möta alla separationsregler som ni lär er med Thomas. Jag kan ha antingen kylenheter eller värmeenheter, så jag har skrivit här. Tänk er trailer som kör dagligvaror, mejeriprodukter. Man skulle också kunna lägga in här de som behöver kopplas in som har en luftavfuktare istället för en kylenhet till exempel, för att hålla en viss luftfuktighet så att inte gudset inuti skadas. Då finns det ju speciella platser ombord där du har tillgång då till att koppla in el till exempel. Och det måste ju det planeras så att det står på rätt ställe, att ingen annan last står i vägen och att det kommer i rätt flöde ifrån terminalen. Lashing, att lastplanen avslöjar ju för ombordpersonalen vilken typ av surning. Så här bör ju däckspersonalen vara väl medveten och insatt i lastplanen så att man kan förbereda och tillhandahålla rätt surningsutrustning för stuveriarbetet. Så att inte det till exempel finns bilsurningar men inga kättingar där du lastar en Siemens transformator, som vi kommer in på lite senare på rolltrailer, hur den ser ut. Om det finns speciella krav så att jag behöver ha tillgång till olika damage och få stötta saker och ting, så ska ju det också vara förberett. Och sen då slutlastning och avgång. Varför har vi då en lastplan? Och det här ska ni tänka på i ert projekt sen. Vi ska inte skifta lasten om vi absolut inte måste. Och det var det jag nämnde tidigare med lastskador och effektivitet som någonstans kostar. Och för vissa lastägare så får jag inte flytta lasten. Vissa specialmaskiner så är det bara speciellt utbildad personal i lastning och tänkt lossningshamn som får lov att flytta denna lasten. Så att det kan vara låst last. Det kan vara maskiner som är lite svåra att köra. Alla ska veta vad som gäller. Alla ska ha samma bild av vad vi ska göra den här dagen. Inte så långt ifrån navigationsarbetet och bryggarbetet. Att man har samma mentala bild av vad som sker. Till skillnad från ett bryggarbete kanske med 4, kanske max 5 inblandade utbildade styrmän, så pratar vi här om 8 kanske i besättningen under en dag och en 50-60 stuveriarbetare som ska ha samma bild. Så och de här färglagda och tydliga lastplanerna är ett enkelt och bra sätt att kommunicera vad som gäller, istället för A3, A4 med text som man skulle kunna tänka sig.
Hela lastoperationen ska vara så kort tid, vilket ni säkert har förstått nu. Men det är där du kan särskilja dig. Rederi till rederi. Väl ute till havs så är ju marschfarten i princip det fartyget är byggt för. Om det finns olika restriktioner, vi har varit inne på det här tidigare, IMDG-koder, vi har till exempel temperatur om vi ska connecta last. Och sedan om vi har olika typer av equipment, och vi kommer ju in på det här med rolltrailer sen, men det kan ju också vara speciella enheter för att kunna lossa och lasta. Vi kommer komma in på kassetter, men det finns också något som heter Samsung trailers för bilfartygen eller de fartygen som tar tyngre last. Det är helt enkelt stora transformatorer, tung last som står på nere på däck, eller de står egentligen på blocken beams, de står alltså på någon form av balkar ombord, så de är upplyfta lite grann, och sen kan man köra in en trailer under som då med tryckluft jackas upp så att man lyfter av det från de här blocken beams och sen kan köra i landlasten. Det kan vara last som väger 250 ton som man inte vill stå på rullande hjul ombord i sjögång, utan man ställer ner den på så sätt. Och då måste ju man i lastplanen tydligt markerar att jag har den typen av lasten. Man måste försäkra sig innan lastning i lastningshamnen att den utrustningen för att kunna lossa den finns i lossningshamnen. Eller ska jag då ta med mig från lastningshamnen en sån trailer? Finns det personal som är utbildad för att använda de här Samsung-trailerna till exempel? Så det är liksom hela det här logistikpusslet måste man var försäkra sig om att det kommer till att fungera redan från början. Och här har vi ju ganska lång löptid. Man tänker att en kund vill boka i Göteborg en last ut som väger 250 ton som ska ställas på blocken beams. Så kanske lasten, förfrågan kommer 4-5 veckor innan lastdatum. Är det här möjligt? Kunden undersöker lite olika alternativ med olika rederier och olika typer av bilfartyg, projektlastfartyg. Och så säger man okej, vi kan göra det här. Man förhandlar, man vinner lasten. Då är det 5 veckor till fartyget kommer till Göteborg. Och sen så har fartyget kanske 5 veckor ytterligare eller 6 veckor ytterligare tills att det är nere i Australien. Så att nästan 3 månader innan måste man försäkra sig om att det här kommer till att fungera. Och till exempel då en sån här som står på blocken beams, den går ju inte att flytta i någon mellanhamn då. Om vi då tar de här trailerfartygen, vi hade ju DFDS som ett exempel tidigare, men givetvis finns det andra bra konkurrenter också. Så kör man ombord, man kör ombord, vänder eller så backar man ombord, fast man ändå kör med lasten framför sig. Och sen så bara stuvar man in dem i respektive lane och så att de bara står vända akterut då, för det är oftast där som akterrampen finns. Och så kan man bara köra av dem. Man bara kör in dem, stuvar dem i lane och surras där när vädret säger att det är behov av att surra dem. Man tar kassettfartygen. Kommer visa en bild på kassett också. Så är de lite annorlunda än trailerfartygen. Kassetten har en standardstorlek. Trailer skiljer lite grann. Några är längre, några är kortare. Men kassetterna är likadant, lika stora. De blockstuvas. Så att om man tittar på bilden här så står alltså lastbäraren vi pratar om då in till varandra och sen så stöttar det mot fartygssidan som gör att lasten inte kan röra sig. Sen är lasten på lastbäraren surrad till lastbäraren.
Men den stora skillnaden här är att lastbäraren surras inte ombord. På så sätt så får du, sparar du mycket tid och kan även få ett tajtare stuvning. Helt enkelt. När vi tar bilfartygen, eller egentligen de här multifartygen som jag säger, jag vill kalla dem multitransportfartygen, så har de någonstans 12, 13, kanske 14 däck beroende på vilket år och vilken trav de är tänkt att bygga för. De har fasta däck och de har höj- och sänkbara däck. Och här har vi ju ett exempel där man har ett huvuddäck där man kan ta tung last och då kan man höja två stycken däck hela vägen upp för att få full höjd. Eller så kan man ha ett av de två däcken nere för att kunna lasta lite extra bilar om jag inte har användning för höjden. Och har jag bara billast så sänker jag även detta däcket ner så jag kan ha liksom tre däck att lasta fullt med bilar. Jämför det med projektuppgiften vi kommer ha sen där Figaro har två höj- och sänkbara däck på huvuddäck. Tillbaka till egentligen både kassetterna, Samson och trailer som vi pratade om tidigare, så har jag en terminaltraktor, ett tugmaster kallar vi det ofta. De finns i lite olika tillverkare, elektriska, förbränningsmotor, olika styrka, dragkraft och så vidare. Gå in och titta på Kalmar Industries via länken där så får ni en bra genomgång i deras produktblad av vilken typ av tugmaster som finns tillgängliga. En väldigt vanlig förekommande lastbärare är en rolltrailer. Den är då multipurpose så att jag kan använda den till det mesta. Och det, så är det ju med de här fraktkedjorna. Det finns ju inte, finns få saker som är specialbyggda. För då kan jag inte direkt återanvända det. Om jag inte till exempel kör x antal tågset till Australien under en flera års period, kan jag specialbygga en lastbärare för det. Men det är ett flak med boogiehjul i bakkant. En öppning i framkant där tugmasterns svanhals passar in. Så kör jag in, sätter ner den, då är den stabil i framkant. Står på hjul i akterkant och får surras därefter. Därför kan man ju aldrig sätta de här tvärskepps utan de står ju långskepps av den anledningen. Vanliga landsvägstrailer står ombord eller bör stå ombord på en bock och inte använda sina egna stödben. De stödbenen är inte i normalfallet byggda för de G-krafterna som ett fartyg kan utsättas för när vi stampar i sjön. Så en bock. Och då i lastplaneringen så måste jag säga att jag har liksom sådana här bockar tillgängliga på rätt ställe ombord. Utefter lastplanen. Och det är ju besättningens uppgift oftast. Det finns lite modernare varianter. Och de är ju då bockar som följer med till terminalen och följer med inombord. Och de låser då i däcket så att du inte behöver surra där framme och du behöver inte köra de här andra bockarna fram och tillbaka. Så det finns ju då i vissa logistiksystem speciallösningar för att göra det ännu lite mer effektivt, lastoperationen. Om vi då tar kassetterna, några av er kommer få göra praktik om ni inte redan har gjort det på fartyg som kör papper med kassetter. Det är nästan som en rolltrailer fast den då inte har några hjul utan den är ett flak som har sidor som den kan stå på och plana sidor så jag kan sätta dem in till varandra. Jag ställer lasten ombord, antingen så surrar jag dem eller så
går de ut i kanten så att de också låser sig själv på de här pappersrullarna. När jag då ska hantera den här lasten så har jag en vagn, translifter, som jag kör in under och sen så med tryckluft så jackar jag upp den här så att jag lyfter upp själva kassetten och sen så kör jag ombord med kassetten. Och där har vi exempel på den transliften som kan lyfta kassetterna. Och sen så kör jag ombord, trycker in kassetterna och så stoppar jag dem, alltså blockstöret, in till varandra så att de låser sig själv. Och då är fartyget gjort för att få ut en full bredd med kassetter. Så att inte jag behöver surra det. Det var denna videon. Då stoppar vi där och så ska vi sen göra en video till.